sjukt. Alltså folk omkring och säger att de är HSP. Har ni hört det någon gång? HSP. Ja. Det betyder alltså highly sensitive person. Alltså att man är lite känsligare bara än alla andra. Typ så här, nej men jag klarar inte av att åka buss. Det blir väldigt för höga ljud för mig. Det går, man bara, det är alltså HSP, det är alltså en förkortning då för bortskämd. Som folk omkring. Nej men det betyder man är högst upp i behovstrappan. Vad fan är det frågan om? Det fanns inga fler problem. Du är HSP. Du åker inte till Indien, går in i slummen och bara ser en tiggare. Vad fan, hur är läget? Man bara, men gå då, jag är faktiskt introvert. Så. Vi är så jävla dåliga. Oh, vi kommer aldrig klara någonting. Allergiker är vi också. Fy fan. Jag jobbade inom läkemedelsindustrin förut. Det var en kvinna, Malou. Väldigt duktig kvinna. Och cyklar till jobbet varje morgon. Med hjälm. Och matlåda. Och så liten låda bredvid. För salladen. Nej men ni vet. Hon satte upp en lapp precis när jag skulle gå in. Där stod så här. Tänk på att inte ha för mycket parfym. För det kan finnas allergiker. Jag vet att det kan finnas allergiker. Men ska det finnas? Rimlig motfråga då. Ja men vad fan? Vad är det man är allergisk mot? Att vi har trevlig stämning, att någon luktar gott. Nej tack, nej tack. Det är så vad ska hända? Nej men på riktigt. Vad är det som ska hända med någon som är parfym? Ta en ibuprofen för fan, ta det lugnt. Nej men jag klarar inte av. Kan du ta den parfymfria tvålen? Du luktar kiss, Kristin.